Fadi, kom. Fadi, kom upp! Här!
Ok, bravo.
Bra snack Filip, jättebra Filip. Hej hej hej. Hej hej hej. Tålamod Oliver. Bra fan. Bra snack Felix, bra Oliver. Jag var tvungen att skjuta mig själv. Offra mig själv. Jag vet inte vart jag var. Lyssna, jag vet inte vart jag var. Men vilken jag var. Jag vet inte vart jag var. Jag var i en bil någonstans.
någonstans? Säg jag var ute. Sen du ser bilden, du ser gärisar. Nej, du ser gärisar. Jag är såhär, what the fuck? SMS då? Kan, ha SMS på, jag är helt... Nej, fuck bilden, jag vet inte hur fuck jag är där med. Men vem har du gått? Jättebra Filip! Han ljuger! Han ljuger så mycket när det är här. Är det bättre?
Nej, det brorsan, varför ger ni fina bryter ben? Jag tänker knulla folks karriärer. Kom igen, kom igen, kom igen. Jag ska spela så här. David Luiz. David Luiz, boa, boa. Obrigado, tchau. Obrigado. Abraço. How much? Hey, number 2 in there. What's going on in the back, yeah? Now it's Luiz, come on. Läser han gick in och kapsat in hela skiten. Det här är din Andréer, han driver på dig. Han kan inte säga två ord, du ska dit, du ska dit. Jag är här. Jävla laser, han ska bli akademiker. Ja, men jag är här. Jävla laser. Skam för akademin. Skam för dem som är i ryggen. Jag är ute en stöd person. Vi är lite kolla, vi är stressade. Kolla!
فوتشيتو يا بينا انا كل كل زلون كالينغ يا يا بس يعني وطيت هذا بي بي ابو ابو يا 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 اه بس لا تنس يا تنس Okay, I'm going to go to the next training.
Jag kan gå nu, men säg inte mina sådana. Okej, vänta. Kolla. Barnens hjälte. Bara det, barnens hjälte. Vart är laser? Han heter inte rakt på den. Bror, laser han är överallt men inget i vänster kant. Det är där. Tänk på. Där, du går upp. Ja. Ulkapitan! Han gör det enkelt. Han gör det... Ja! Han spelar enkelt, han låter bollen göra jobbet. Det är någon han skaffar offside-källan när det är inte offside. Ja, vi ser det. Vänta för sin passning. Jag bara tittar upp en liten passning här. Vidan löper när bollen är nere. Tänk det här med matchen. Han kollar han joggar hem, jag vet det. Så att han joggar till bussen. Vänta, han drar inte på den här. Jag är ännu kvar, jag åsikter. Vad händer Magnusson? Tja! Är det bra eller? Grabbar, jag är rädd. Du ska ta och spela som 1,60. Det ser ut som Barca ska slå in i läget. Det är så här. Jag har sett bättre matcher i Grästplan. Det är smitt på att man kan börja steppa i då. Kanske steppa i. Hej, Roman! Ja, det är så starkt, Pelle! Underbart! Nej, hemmen! Hemmen! Gå inte hem! Gå inte hem med bollen framåt! Ta emot! Det är nya sedan. Nej men, gå inte hem! Han har varit två steg framför alla i den passningen. Bira, han är en schackmästare, ja. Han kan dra så här. Det är alldeles för tyst nu, HFF! Det är en kör! Så byter!
10. Är det sista 10? Det står. Är det här en ny grej? Stopp! Kom igen nu, sista gulan, nu måste vi öppna käftarna! Nej, kom igen! Langa BSK bara, okej? Det är så jävla som de här, jag tillhör inte något lag. Kom igen, BSK, ja. Non, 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 non
Hörru, vad ska han ha såhär guldsuttalet? Jag fattar inte, jag frågar alltid såhär. Namn på R, du vet. Röni. Vadi! Vadi! Vadi, vi tar byte! Lodin. Piraten Rebin. Piraten Rebin, va? Han kör bara. Jag vill se, Röni. Där, vet du varför han säger så? Det är bara för att du retade Ellen. Lä! Ammo, bitt om ursäkt. Vi är fyra kvar. Ammo, domare. Domare, ammo, hålla. Lägg till fyra. Sarım Kazi. Yalla Kazi. Valla det var inte hans. Han säger nej. Domare bara, det såg inte. Men du är inte mål direkt. Alltså, hon säger att han har ballit i. Antonio. Om inte Pellet har första mot Brynäs. Jag knullar mig då här. Det är sämst, ja. Åh gud, jag ska ha böter med. Jag ska komma och spela, mamma kommer. De spelar inte din bror. De spelar inte Alvaro. Vadå? Kör!
Go. Go! Jag lagt den där, det skulle passa in där. Det skulle passa helt in. Ja, det är kul. Kom igen! Kom igen, Volta! Han är offside, domare! Han är offside! 4 meter! Vidic! Bra! Gå mitt hjälpa, de här! Gå till utbana! Det var rakt! Gå!